Ja, nu kanske många inte kommer ihåg mig. Nej, alltså jag heter Anna Anka och jag var med i Svenska Hollywoodfruar. Alltså, jag fick så jävla mycket skit. Bara för att jag sa att en kvinna måste suga av sin man för att han ska stanna. Alltså jag säger bara sanningen. Jag har ett lite brosk här nu. Alltså brosk har ju ingen cancer. Och om jag äter det så får inte jag det heller. Jag måste säga en sak till. Folk är så jävla dumma i huvudet. Alltså nu under Pride, jag var där igår i parken och det slängs massa flaskor och annat skit på marken. Alltså de där flaskorna, alltså det måste vara rent. Alltså jag klarar inte av när det inte är rent. Så att de där flaskorna, ska man vilja kasta dem i huvudet på alla de här människorna? Uff.